Kommer vi ens att ha några gamla hederliga svenska kyrkor kvar snart? Det går ju inte ens att ta en promenad längre utan att se en moské i varenda jävla gathörn! Mohammed! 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 Telefon! Hallå? Bor vi i Irak eller? Jag trodde vi hade förbjudit bönutrop i Sverige. Han skrek högt som fan och uppmanade till jihad. Jag sprang som en blixt och han precis undan innan en bilbomb exploderade. Snart måste vi väl äta kyrkebab på julafton också!